Automatisk dubbelhuvudpulver på fyllningsmaskin för flaska med servomotorkontrollskruv antas. Fyllningshastigheten är hög. Kontrollera vågmaskinen avvisar automatiskt produkter som är fyllda med ultralätt och överviktig. Automatisk locklastare och skruvkorkmaskin förbättrar kapslingsmaskinens hastighet och med stabilt locksystem. Induktionsförseglingsmaskin gör produkten med god tätning och bättre fuktbeständighet. Flasksamlarmaskinen kan rymma ett stort antal burkar åt gången, samla automatiskt flaskan från förpackningslinjen, vilket sparar arbetskostnader.